Nu är vi lossningsplatsen. Såväl tankbilen som är placerad här som lossningsplatsen ska vara påkörningsskyddad. Man ska naturligtvis inte stå ute i en vägbana och lossa bensin och riskera att personbilar kör in i tankbilen när den lossar eller kör på slangar och liknande. Förutom det så är det 4,5 meter runt den här lossningsplatsen. Så är det potentiell explosiv atmosfär, och det är framförallt i samband med lossning som man har den här explosiva atmosfären. För att människor som går in och ut ur bilar och så vidare inte ska tända ångor, så får inga bilar vara parkerade närmare än 6 meter från en lossningsplats enligt vår handbok om bensinstationer. I det här fallet har vi bilar på 2 meters avstånd ifrån lossningsplatsen. Skulle någon ha lossat bensin här nu och någon trycker för att låsa upp bildörrarna, så kan det explodera. Om vi tittar lite närmare. I den här. Den här lossningsplatsen är försedd med en huv som ni såg här. Den här huven är en ganska bra säkerhetsanordning för att slippa hacka loss is ifrån påfyllningar och så vidare den här tiden på året. Så en huv är en förutsättning, annars får de visa vilka rutiner de har för att få bort is på ett säkert sätt ifrån utrustning. Vi har vinter här nu. Vi har folk som plogar på grejerna. Här har någon plogat på ett av påkörningsskydden. Här leder naturligtvis till gnistbildning. Så det här med snöröjning, gräsklippning också är frågor som man måste kunna hantera när det gäller skyddet mot brand och explosion. Har man ingen huv som man har här, ja, då riskerar ju påfyllningarna att bli fulla med is som man måste försöka få bort på ett säkert sätt när man ska lossa bensin. Man får också i nederbörd i det här spilltråget som finns i botten här. Det ska ha en volym på 150 liter, och är tanken att är det så att överfyllnadsskyddet stänger ifrån och man behöver tömma slangarna för att man har stumfyllt cisternen, ja, då kan man göra det i det här tråget. Det är en säkerhetsgrej. Ja, nu ska vi titta lite grann på avluftningsanordningarna för cisternerna. För varje liter bensin som du fyller i en cistern så behöver du trycka ut en liter luft för att du inte ska få övertryck i cisternen. Och den luften, den kommer upp genom de här avluftningsledningarna. Den luft som innehåller bensinånga, den följer de här med klena ledningarna upp här. Runt mynningarna på avluftningsledningarna så finns det en explosiv atmosfär på 4,5 meter i ett klot. Förutsatt att de här är högre än 6 meter. Så det är alltid bra om de är högre än 6 meter, för då är det lättare att kunna röja gräs och skotta snö och så vidare på anläggningen. Avståndet horisontellt från avluftningsrör för bensin ska vara 6 meter till byggnad. Och det är för att man ska kunna arbeta med handverktyg och så vidare med fastighetsskötsel utan att behöva befinna sig i explosiv atmosfär från en avluftare för bensin. Det är inte alls sällan man hittar avluftare som sitter på fasaden på byggnader. Alltså det saknas ett horisontellt avstånd. Om vi ska titta på de här avluftningarna som kommer upp här. Den här grova avluftningen här, det är en avluftning för diesel. Det kommer upp här. Det är DN80, alltså 80 mm diameter på den här ledningen. Och det motsvarar då en påfyllning på 100 mm. Då ska det alltså vara minst 80 mm här. Är det diesel så ska den här avluftningen ha samma dimension hela vägen upp. De här behöver inte vara 6 meter höga, för det här finns ingen explosiv atmosfär. Det här är också ett avluftningsrör för diesel då. De här klena ledningarna här, det är avluftningsledningar antingen för E85 eller bensin. Då kommer de upp DN80, sen kommer det T-rör, och på det T-röret sitter en DN80 anslutning till steg 1-ventilen som vi såg insidan av skåpet. Och det är för att man ska kunna omhänderta bensinångorna. Ovanför sitter ett flamskydd
Det skyddar från en antändning vid mynningen, från att fortplanta sig ner i cisternen och orsaka skador på cisternen. Ovanför flamskyddet sitter en balansledning, och det är för att man inte ska behöva föra in bensin och E85 ånger till mer än en cistern och få det ändå att balansera sig mellan cisternen beroende på vilket bränsle man tankar vid pumpen. Ovanför balansledningen sitter två stycken tryckvakuumventiler som ser till att de här är stängda mot atmosfären om det inte är några speciella tryck på anläggningen. Och det gör att steg 1-anslutningen fungerar. Alla de här ska ju på något vis vara potentialutjämnade. Här kommer det upp en potentialutjämningskabel. Sen är de här förbundna här uppe på det där sättet. Och det där räcker för att de ska vara potentialutjämnade tillräckligt. Flamskydd är någonting som kan vara lite komplicerat att granska. Alla flamskydd har en ATEX-märkning, eller en EX-märkning. Och då ska man på ett flamskydd som sitter så här en bit in i ledningen hitta ett EX-märke, och efter det ska det stå 2G som det gör här, och sen ska det stå 2A. Då är det okej att sitta inline, alltså i en rörledning. Det här flamskyddet klarar inte instabila detonationer, och det innebär att det måste ha minst 4 meter rörledning ovanför sig för att det ska vara säkert. Det är ett av villkoren för ett sånt här flamskydd. Och det är tillgodosett i det här fallet. Det är därför som flamskyddet sitter så långt ner. Man kan ha flamskyddet i toppen också, men då ska det stå 2B1 på flamskyddet istället. Och sen ska det vara provat med etanol vid, vad ska man säga, endurance burning heter det. Alltså att varaktig förbränning vid, om man till exempel att det brinner och det strömmar ut ånga som brinner hela tiden vid mynningen, så ska det kunna brinna en viss tid då innan det slår igenom flamskyddet. Men det vanliga är att de sitter inline, de här skydden. På en del bensinstationer idag så har man gått över från att haft bensin i en cistern till att ha diesel i den. Och det är för att man säljer mer diesel idag än man gjorde förut. Det leder till att man ibland gör produktbyte i gamla cisterner. Och så sitter det kvar sådana här balansledningar och grejer. Och man har klena avluftningsdimensioner och så vidare. Där är det särskilt viktigt att man vid tillsyn granskar. Är det diesel igen? Är det bensin igen? Då får det aldrig finnas några balansledningar. För då får man bensinånga i dieselcisternen. Och det kan leda till explosion och brand. Man kan också få problem med att man för in bensinånga ifrån pumpens steg 2 gasåterföring in i dieselcisternen. Och då kan man få sådana här olyckor som vi hade i Järpen. Med någon som ställer sig och tankar efter att man har gasfyfen klarat. Och så tänder det bensinånga inuti cisternen när man är där inne och jobbar. Så att se till att kontrollera att man aldrig har några förbindelseledningar mellan bensin och diesel. Och att man har DN80 på avluftningskapacitet på diesel. Då är också förutsättningarna stora att man har hittat eventuella införslar av steg 2-anslutningar i diesel också, om man har tillgodosett det. Men alltså det finns mycket risker ifall att man verkar som att man inte ens har tänkt på att man gjort ett produktbyte från bensin till diesel. Då kan man ha faror på sin anläggning.